Arantxa Alvarez. Jag hade superpudrat mig för det här. Hjärtat. Och nu är jag så svettig att jag dör. Alltid prepared. Men du kan ju inte torka av mig på bäst. Okej då. Att du har sån här i din väska. Alltså man ska alltid vara förberedd. Alltid förberedd. Blev det bättre? Jag trodde jag hade lite värdighet kvar. Lite värdighet kvar hade jag. Sen kom Arantxa och bara baddade bort det sista av min självrespekt. Men jag tackar dig för det. Eller hur? Var det någon annan som baddade bort? Nej. En äkta bror. De tänker bara på sig själva. Arantxa. Jag tänker på alla andra, är det där? Du har endast en idol. Det var bara några år sedan du var med. Din karriär har gått tjup. Hur känns det? Det är skitkul. Jag bara såhär, what? Vad händer? Bara, hej Kristallen, vad händer här? Det är ju jättekul det här. Så himla roligt. Och just nu så kör du Ridiculousness på MTV, där jag är med bland annat. Yes. Ja, hur var det att spela in det programmet? Det var väldigt kul, men väldigt intensivt. Det var ju 6 dagar som jag vi var där. Jag fläktar oss lite. Ja. Ska jag fläkta dig? Nej, jag fläktar dig. Det är du som är stjärnan. Vad heter det? Det var ju 6 dagars inspelning. Ja. Och sen så var det 15 avsnitt vi skulle bara proppa in. Och Tony är ju såklart också med. Nej, Tony. Vi pratade precis om Ridiculousness som ni spelade in ihop. Yes. Missa inte, kolla på Ridiculousness. Ja, men nej. Ja, hörni, i alla fall. Hörni, hur känns det att vara tillsammans? Jättekul. Häftigt. Ja, det är roligt. Vi är liksom, vi har en helt annan relation nu. Vi är liksom brother and sister. Verkligen. Det är Riddick-kemin här. Jag skulle kunna vara föräldrar till båda de här. Alltså egentligen, Tony är 17 år. Inte utseendemässigt. Nej, jag vet. Min näsa är lite för stor. 17 år. Jag är 24. Jag är kvinna. Jag är kvinna 24. Det här är framtiden för TV. 18, hallå. Jag tog körkort för 3 dagar sedan. Ja, jag var en dålig pappa så vi inte hade koll på det. Grattis, men, ska du säga det. Grattis. Ja, grattis. Jag gratulerar dig. Hur går du då, Daniel? Jag var jättebra. Ja, hur känns det att vara på energy? Ja, men det känns jättekul. Ja. Gud, vad många det är som frågar om det. Grattis till det. Jag ska dit imorgon 6 på morgonen. Så det blir liksom, jag kommer kliva av direkt från efterfesten. Ja. Och så kommer jag gå dit. Hörrni, här kommer det ännu mer fantastiska människor. Ja. Nu har vi lite såhär TV-familjen här. Tusen tack. Det är så kul. Det är ett tag.